Och idag så ska vi försöka bygga världens största mänskliga gillatum. Det är ju helt otroligt. 3500 personer. Vi har notaris publicus och vi har länsstyrelsen på plats som går och övervakar arrangemanget. Du är från länsstyrelsen? Ja. Nej, så länge så är det bra. Du ser lite bister ut. Ja, inte än så länge, men snart närmar vi oss. Det är ju viktigt är att alla går in en och en. Och det är ju för att man ska kunna räkna alla minutiöst. Vi har folk som står med dubbla räknare i varje ingång. Hur viktigt är det att vara noggrann med en sån här? Ja, det är ju världsrekord och lite världsrekord. Det är det det handlar om. Du är pålitlig. Jag liksom tror på allt du säger vad jag ser. Och sen har vi notaris publicus. Ja. Det är mycket folk. 4-5 tusen och vi behöver bara 3 500. Det kan bli svinn. För er som är lite oroliga här nu att isen ska gå sönder. Finns det några sådana här? Absolut inte. Därför är det bra att gå här. Det går hoppa ett steg. Men det kan bli svinn. För tunneln kommer det rasa någonstans. Som inte i Facebooks egen stad Luleå. Största gilla tumme. Här har vi några skidåkare som kom för sent. Hej! Hej! Vilken syn! Fantastiskt! Det är ju kul att se. Jättefantastiskt! Och vilket väder och så mycket människor. Man gillar Luleå! Absolut! Vi gillar Luleå allihopa! Och då är det fritt fram att klippa sönder de här snörena. Och då är det bara rakt ut. Vi lämnar rekordområdet. Vi klarar det! En stor applåd för oss själva! Liten sak.
vi ska spela in en liten reklamfilm för alla som vill vara med. Vi behöver så många människor som möjligt. Egentligen storma Norrbottens teatern. Vi behöver en bild på 7 sekunder till en reklamfilm som ska gå på Filmstaden här i Luleå. Och alla barn framförallt vill vi ha bort till ytan framför Norrbottens teatern. Där vi lite snabbt, vi kommer inte ta många minuter, men vi ska spela in en liten kort snutt där så många som möjligt rör sig mot teatern. Det är en av de aktiviteter vi tänkte ägna oss åt. Och den blir till och med förevigad så att ni kan gå på bio och se er själva.